Hej allihopa, det var Susanne här och det här är en liten bonusvideo som jag gör för att det hände lite roliga saker idag när jag var ute och shoppade. När jag var på Flying Tiger då så träffade jag en väldigt känd skådespelerska som heter Eva Röse. Jag vet inte riktigt om alla känner till henne, men hon har varit känd rätt länge och hon har varit med i många filmer och även vissa tv-serier. Och hon var jättetrevlig och jag berättade för henne att jag fyller år imorgon på Halloween och hon bara: "Men grattis i förskott och hoppas du får en bra födelsedag." Och fick ta en bild med henne till och med. Jag ska visa, se om ni kan se den. Jag tog en bild med henne. Alltså jag var väldigt blyg. Alltså jag blir alltid blyg när jag pratar med kändisar. Jag har väl pratat med kändisar kanske åtminstone 5-6 gånger. Men jag tar bild på kändisar har jag väl gjort nu. Berätta med henne då. 3 gånger kanske i mitt liv. Ja, mitt vuxna liv. Så jag vet inte om ni ser, men här är en bild på henne och mig. Jag vet inte om ni kan se det, men ja. Det är i alla fall, syns ingen bra här, men i alla fall, ja, det här är i alla fall en bild på henne och mig. Det är lite svårt att se kanske, men ja. Men så den här dagen kommer jag verkligen inte att glömma, om man säger så. Väldigt glad. Och sen så pratade jag också med två unga flickor som var någonstans mellan 9 och 11 år och de kände igen mig från YouTube. Så att dels blev jag igenkänd som kändis och jag kände igen en annan kändis. Så att det var faktiskt lite roligt att det blev så under en och samma dag. Men det är ju så att det är inte alltid som när folk känner igen kändisar, det är inte alltid de ber om en bild eller en autograf, för det är inte alltid de vågar, eller kanske inte alltid heller den här kändisen vill gå med på det. Så att man ska vara alltid, när man stöter på någon kändis sådär, om man nu nödvändigtvis måste prata med dem eller vill prata med dem, så ska man alltid vara lite försiktig och så ska man alltid se till att man är trevlig och snäll, precis som om man skulle prata med någon man känner eller någon annan. Då är det större chans att de går med på sådana saker om man är artig och trevlig och snäll. Så att så det vill jag dela med mig av också. Så därför gör jag en separat video här om det. Så att jag kan prata om det i lugn och ro utan att jag behöver göra någonting annat. Så det förgyllde verkligen min dag, kan jag säga. Så ja, jag har många anledningar till att vara på bra humör nu, kan jag säga. Dels för att jag var med om massa roliga saker idag. Och dels för att jag fyller år och så imorgon. Och sen så fick jag också lite mer födelsedagspost idag. Men det visar jag i en födelsedagsvideo sen, alla mina presenter och kort och så som jag har fått i morgon. Så det får ni se imorgon. Då lägger jag upp det. Och ja, så det här blir väl den femte videon jag lägger upp nu. Så nu lägger jag nog inte upp några fler videos idag, för nu har jag gjort ganska många videos. Så nu behöver jag ta det lite lugnt, känner jag. Och göra lite annat som jag tycker om att göra. Så vi syns i nästa video och det blir då antagligen imorgon. Ni som är nya på min kanal, välkomna. Gå gärna med i Susanne Squad-familjen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan har gjort det. Och like gärna den här videon om ni tyckte den här var trevlig. Och kommentera nedan vad ni tycker och så som vanligt. Och tryck även på den lilla klockansymbolen här nedanför. Nej men gud, det har jag redan sagt. Oh, gud. Ursäkta om jag upprepar mig lite grann. Jag glömmer bort ibland vad jag säger och sådär. Och sen så glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och
jag tycker om er allihopa. Ni är helt underbara och fantastiska människor. Och ta hand om er och ja. Tills dess, ha det bra. Hej då!